klappa händerna. Jag måste få applådera lite grann. Så vansinnigt vackert. Nu grönskar det med Adolf Fredriks gosskör som precis har släppt den här CD:n som ni såg i bild. Cantate Domino, och som vi kommer att få höra mer av i programmet idag på Valborg. Skapar stämning. Just det.